vaknar kameran också. Klockan är lite efter 5 och det är dags att äntligen börja lägga in lite carbs i systemet och börja liksom i själva uttorkningsprocessen. Som inte var så svårt, för jag var fan törstig redan. Det går rätt snabbt nu på grund av värmen här. Så, maten är igång nu. Vi ser att vi har börjat koka lite ris. Tillsammans med det här ska vi ha lite fisk. Och så ska vi ha också lite cream of wheat. Som är, det är mer eller mindre som havregryn, fast det är lite snabbare. Och de har liksom malt ner det så att det går igenom systemet snabbare också. Så du får aldrig den här blotig-känslan av det. Eller du kan bli blotig, men du kan äta mer av det. Så det är planen just nu. Vi kanske ska lägga till lite mandelsmör också i den måltiden, så vi får upp fettet lite. Det är något jag börjat göra på senaste tid, beroende på känsla och framförallt hur jag känner att magen fungerar, att jag lägger till lite fett. För ofta när man äter väldigt mycket carbs, fiberrika carbs och protein, och är lite låg på fett, som jag inte ens vara, så kan det liksom stanna upp lite och man kan svälla upp. Fettet gör liksom att det åker igenom lite snabbare. Speciellt när man börjar liksom strypa vatten. Så vi ses sen när måltiden är klar. Men nu måste vi börja laga mat så jag kan sätta igång och äta. 2 days out. Here we go. Så där ja, och då har vi måltiden klar. Vi har fisken med ris och lite spenat. Och där har vi cream of wheat. Samt vatten. Vi kommer att dricka 2 stycken sådana idag. Det blir lite över 4 liter. Och så har vi redan med typ saltpåsarna som vi ska ha idag. Och det blir cirka 4 påsar. 4 gram någonting. De här maxpåsarna är lite större än McDonalds och Burger King påsarna. Så att jag räknar med att det är lite mer salt. Och nu till måltiden har vi också självklart Mrs. Dash. Vi har lite olika smaker här. Perfekt krydda liksom. Det här borde verkligen komma till Sverige. Det är saltfri, det är sockerfri. Så att för första gången ever under peak week så kan man ha lite smak på maten. Så då sätter vi igång och äter. Jag försöker vara tysta. Snygga Alex sover som en liten prinsessa fortfarande. Nu är vi på gång. Det är dags för sista träningspasset. Alex självklart är ju klar med sin träning. Så då har jag min kära coach som backup som ska följa med. Egentligen följer hon med mest bara för att hålla koll på mig. Kontrollera mig. Jag har haft med henne de här sista träningarna så under vårens tävlingar. För hon har en tendens att efter en stund säger hon bara, ni då? Ja. Och det betyder liksom att nu måste jag sluta liksom. Annars kan jag hålla på för länge och överträna. Så nu kör vi igår. Miami Iron Gym. Och du är redo för Miami's Hardcore Gym. Yes. Det här ska bli spännande. Så nu kör vi sista passet. Thank you.
Det är dags att få inredet och det ska bli spännande att få se vart vi ska vara och liksom hur det funkar och hur mycket folk det är och sådär. Så att häng med nu på det här och nu börjar det liksom. Nu är vi äntligen här. Här är vi på hotellet där vi måste få spraytan. Sni Alex är där inne och får sin tan nu. Jag får inte fylla mig in. De är rätt hårda och strikta här med var som man får fylla mig in och vad som inte liksom. Att, som regel är det att endast att ledarna får vara inne i de här lokalerna och så. Samma backstage. Vilket är bra liksom. Inga coacher tillåtna. Vilket gör att det blir enkelt, smidigt. Inte så trångt som vi vet att det kan bli på tävlingen i Sverige. Så här sitter jag utanför. Bara vänta. Och så fort han är klar så drar vi över till inredet från och se om jag kan följa med in dit. Så vi ses sen. Yes, då har vi varit på registrering. Vi har fått litt tan. Litt brunere enn Niro for øyeblikket. Men ja, nei, det gikk veldig snabbt og smidig. Jamført med Norge og Sverige, hvor det lange køer, og så var det bare rett inn, måle høyden, gi et papir, mæta høyden, gi et papir til en annen mann, og så var det klart, så rett inn, rett ut, perfekt. Egentligen det som tog mest tid var all vår felkörning. Vi körde fel flera gånger. Så Alex hade inte riktigt kollat upp exakt vilka adresser det var vi skulle vara på. Men annars var det väldigt smidigt. Färgen var jäkligt snabbt också. Ja, ja. De väntade inte länge mellan vart lag. Det var två lag. Så det var liksom en smörning och så var det en jävlig vifta. Som gjorde att torka och så... Bare nytt lag, og så, ja, lite putter for å få det tørke snabbere. The American way. Så, absolutt. Det er første gangen denne turen hvor amerikanerne har vært effektive. Ja. Alt annet har gått veldig langt fram. Men det er bra man har litt tur også. Så, går vi på vei nå, Nimo? Vi är på väg till mitt fastighetshus och så ska vi träffa min pappa lite snabbt. Han landar ikväll eller i eftermiddags
snabbt, men det får inte alls för lång tid för att vi måste fortsätta äta. Jag måste shava inför imorgon. Det tar ju liksom sin tid. Precis. Så att och sen måste vi försöka sova innan vi ska upp tidigt imorgon och köra hela den här vägen tillbaka till Fort Lauderdale, så tar cirka en timme att köra mer eller mindre. Det är motorväg, men det är en timme. Så tills vi ses igen, antingen i lägenheten eller hemma hos farsan, så ses vi då. Ja. God morgon. Idag är den stora dagen för Snöj Alex. Så där fixar jag en liten frukost. Jag ska hoppa in i duschen. För sen, det blir sista duschen, sen blir det färgläggning lite senare idag. Inregistrering, invägning. Måste ta det lite lugnt med uppkavling och så. För jag ligger faktiskt över tävlingsvikten. För första gången ever i min karriär. I alla fall, förutom den gången jag tävlar minus 70. Vi får se hur det blir. Idag behöver vi torka ut mer och mer, så jag tror det kommer inte bli några problem alls. Det är bara att försöka vara smart. Så nu hoppar jag ner i duschen. Alex sätter upp och så ska vi sätta oss i bilen mot Fort Lauderdale. Championship i Fort Lauderdale. Vi har cirka 40 minutter körning. Vi skal være et lite, eller først så skal jeg få et lag med rød farge på, og så blir det et atletmøte 9.30 før showet i gang rundt klokken 10. Antar at jeg skal tidlig ut på. Eftersom för er också som följer mig på Snapchat, så la jag ut en liten story igår om att det blir två klasser istället för en. Så den ena klassen är en typ debutant, novice heter det. Men den andra börjar oss senior. Vi måste köra novice för att vi aldrig tävlat i NBC. Exakt. Ja, så det la jag också okej att ta med sig och tävla mot folk som också tävlar för första gång, kanske. Så... Ja, du ska ju debutera. Vi ska debutera i USA. Det är fan något helt nytt.
Ellers så känns bra. Vaknade upp fint och det var tight. Tightare än igår. Så det är spännande. Men när det är sagt så är det jag pratade med han ene som är I min klass igår och han sa att I fjor I denna klassen så var det 47 deltagare. Så det blir stor konkurrens och jag tror det blir väldigt väldigt tufft, men det blir bara extra kul att stå på sidan av så många grymma atleter. Så det blir spännande och jag känner att jag ska förvänta, men det är bara att göra sitt bästa och se vad det håller till. Så yes. Yeah. Intill dess så ses vi nog på plats. Vi är äntligen framme I Fort Lauderdale trots trafikolyckor längs vägen, köar, felkörningar för att vägen var avstängd så det var inte riktigt samma väg som sist. Så men till slut kom vi fram cirka 10 minuter innan athletes meeting för Snee Alex. Och här sitter jag nu I publiken och så ser vi CNN. Så ska jag börja om cirka 5-10 minuter. Jag tror att Alex är bland den första. Så nu får vi se hur det här går till. Det ska bli spännande. Och det är mycket publik för oss så här tidigt nu liksom. Jag sitter högt upp. Så vi får se hur det blir imorgon. Okay, gentlemen, and face forward. For Alex! And face forward.
44 and 46, switch, 44 and 46, switch, 44 and 46. And 47, one step out the other end. Move 180, face the back wall. And face forward. 47 and 48, switch. 47 and 48, switch. And move 180, face that back wall. And face forward. Face forward. Do 180, face that back wall. And face forward. Bra ut, det tyckte jag.
Så väldigt effektivt, väldigt snabbt de kör på. Många klasser, mycket folk, men ändå så är vi klara. Så hur känns det på gubben i USA? Det var jävligt kul. Nej, det var bara en positiv upplevelse egentligen. Så en ny upplevelse. Och jag kände det speciellt i novice-klassen, så tyckte det gick väldigt bra. Det blev ju lite annat ballgame när man kom i senior. De var stora, men vi är förnöjda och får säkert att köra ikväll. Alltså, han är ju definitivt topp 3 i novice. Kämpar eventuellt om en tredje plats enligt mig på open class. Så vi får se. Vi får se vad domarna vill ha. Liksom, hårdhetsmässigt så är han top of the game. Det är bara att everything is bigger in the States. Det är så. De är stora, de är fylliga och de är jäkla streamlined trots allt. Så vi får se vad vi har. Alltså, presentationen var också jävligt bra för Alex, tyckte jag. Det var väldigt fint. Många hade en tendens att overdo it, kan jag tycka här. Det var lite för mycket. Men vi får se. Vi får se. Vänta med spänning. Final ikväll. Så vi ses där. Fram tills dess så måste jag fan få med färg. Och sen måste jag väga in registrering. Och sen går finalen. Så ni hänger med på det. Vi är borta här vid officiella hotellet. Och vi har fått på oss första pålagen färg från Liquid Sunray. Liquid Sunray är det som kör här. Väldigt snabbt, väldigt smidigt. Så nu har vi det klart. Nu är det bara att vänta, inte äta någonting, inte dricka någonting. Så att vi kan fixa invägningen om cirka 2 timmar någonting. Så blir det nog fint på det. Det känns bra. Kroppen känns bra. Fokus. Nu är jag klar med inregg. Vägde in på 217,5 pounds. Som är cirka 98,8. Räknar jag ut på min räknare. Så nu har jag fått in min mat. Dubbla matlådor. Jag har inte ätit på 5 timmar någonting. så att nu ska vi liksom få upp pushen i kroppen igen. Och så väntar vi på Alex final som är om cirka 1 timme någonting. Ska starta igång. Vi får se exakt hur finalen görs och så. Det ska bli spännande att se. För de la väldigt mycket tid på förbedömningen. Så vi får se hur mycket som egentligen kommer att ske nu på finalen. Och så fort vi är klara där så är det snabbt. Sätta sig i bilen för vi har en timmes körning hem igen. Och jag skulle kunna somna när som helst. Det är inte så mycket sömn i natt. Eller inte bli jättemycket i natt heller. Men jag bara suger ihop. Suger ihop, snart är vi framme, snart är vi i mål. Så ja, nu får vi se. Nu väntar vi bara. Blir det en stopp på McDonald's eller? Det blir det definitivt inte. It's what you see. I'm away from haunting you. You must be haunting me. It's where we go. It's where we'll be. I'm away from haunting you. I'm haunting you. Haunting you. You must be haunting me. My heart's in love.
46, Alexander Lanson, Miami, Florida as well. Competitor number 47, Arturo. Competitor number 48, Alexander Zitinski, our presenter from Labrada, Maya Vaughn, NPC Bikini Pro. Please bring our fourth place trophy to competitor number 41, Eduardo Suarez. Our presenter is Christy Willox from Patriot Insurance. Please bring our third place trophy to competitor number 47, Arturo Mata. Our second place winner, competitor number 46, Alexander Lanston. Please bring our first place trophy to competitor number 44, Pedro Guevara. Alexander, competitor number 47, Arturo. Our first competitor up to pose is competitor number 61, Sebastian Aguirre from Hollywood, Florida. Competitor number 63, 46, 61, 47, and 62. Right over to this side. We bring our fifth place trophy to competitor number 46, Alexander Lanston. Fourth place, competitor number 47, Arturo Mata. Third place, competitor number 63, Pablo Gonzalez. Maya BB Pro, Maggie Caballero, and Trophy. Hei, hei! Da
var med färdig med Southern State Championship och som det sitter blev en andra plats i novice klass B som jag är väldigt nöjd med och så blev det en femte plats i open klass B. Väldigt bra klasser på två, måste jag säga. Absolut. Openklassen var ju snäppet bättre liksom. De var stora, fylliga, hårda. Alltså det var en bit upp om vi säger så. Det var det. Så, men jag tyckte att det var din bästa look för 2016. Det är jag helt enig. Hård som fan alltså. Ja, formen var nog den bästa hittills. Det är inte tvil om. Så. Det är fan inte värst det efter 8 månader diet. Det är 7-8 månader. Det är och avsluta starkast egentligen. Så det är jag stolt av att ta mig så vidare. Nej, så som jag har sagt tidigare så har jag ju inte visst vad jag ska förvänta i förhållande till den konkurrensen. Så att det gick som det gick idag, det är jag egentligen bara super förnöjd med. Och ja, nu ska det nog bara trött och sliten så jag får heller bara summa upp lite i löpet av morgondagen och sånt. När vi sitter och ser på Niro så ska jag naila det. Det blir jävligt spännande. Så får man komma lite tillbaka till det när bägge är färdiga och kan spisa disse här. När vi har landat. Nu är vi på väg tillbaka till South Beach, Miami. Cirka 5-10 minuters körning. Så sluta leka med maten Alex, jag tyckte den istället. Och ska väl ta en liten formkoll med morsan. Det känns väldigt bra, jag känner mig jävligt torr. Det gjorde ont, det här är ett väldigt bra tecken. Nu medan jag satt och väntade på Alex på finalen. Jag hade panik för jag hade sån ont i rumpan. Det gick ju för fan inte att sitta liksom längre. Så jag fick stå upp och sitta och stå upp och sitta. Så det är ett fint tecken. Och annars, jag behöver få mig lite sömn. Så äta, sova och sen är det dags att kliva upp igen tidigt, laga lite mat. Och så drar vi för en sista äventyr. Japp. Yep. Om 24 timmar. Om 24 timmar ska jag. Kort KRM då. Då är vi på ett hotell och spiser middag med hela familjen. Eller Cheesecake Factory. Eller bestämt det blir hotell. Eller Cheesecake Factory. Det blir på. Ett av två. Nej, det ena eller det andra. Du är färdig i alla fall. Ja. Du är klar. Så. Och vi kommer också att ha startat klockan på 50 timmar. 50 000 kalorier. Alex, ni ser att han har tjuvstartat med att ge honom lite handikapp. Det lät bra. Jag är en med en fysikpojke, det går känna honom. Så, nej, men vi ses i Miami för att nu måste vi köra. Fokus! Baka på nästa pass. Bak. Man har visat här för benen, men kanske lite bättre. Ja. Ja, prövd det. Fint.
snabb formkoll. Det är inte jättebra ljus här och jag vill inte väcka snygga Alex som ligger och sover som en liten prinsessa. Så att vi kör i köket och morsan ser lite bättre med ögat än vad som syns i kameran. Och hon säger att det är torrt, det är inte särskilt flat. Så att vi ska bara ta en relativt vanlig måltid. Kan ha lite salt i måltiden också. För jag inte har salt på över 24 timmar nu. Och så bara fortsätta ta det lugnt, inget crazy. Jobbet är mer eller mindre klart, så att det är bara laga mat, sätta sig i bilen, köra till Fort Lauderdale och hoppas det är ingen trafikolyckor på vägen. Så ja, är du redo morsan? Jajamän, bring it on. Ja, bra. Gå och packa väskan. Ska jag laga mat. Vi är på plats utanför fan heter det? War Memorial Center? Auditorium? Auditorium. Anyhow, ingen som bryr sig om sånt. Men vi är lite tidigare. Inga trafikkör, inga trafikolyckor, ingenting längs vägen. Konstigt nog. Yep. Kanske för att vi är tidiga och det är lördag morgon. Men man vet aldrig. Så nu väntar vi bara tills de öppnar dörrarna. De är stängda. Och så är det atletmöten. Och ett lager till med färg. Och hålla käft och sätta på en show. Yes. Eller hur? Det låter bra. Det låter som en plan. Så vi ses sen. Jag kommer att ta och lämna över kameran till snygg Alex. Så att han kan, I got you. Så han kan fixa allt. Väldigt fint och dokumenterad. Okej? Okay. Yes, fixa det. Vi ses sen. Kom igen, Nero! Number 3. Black guy. Yeah. Yes, Nero! I ain't looking at that shit. Come on, 40, come on. Be tight, 41. Keep me low. Show up. I'll be right there. Get big, 41, get big. Up, tight. 42 and 107 foot, 42 and 107 foot. Keep me low. Little ball, better, better. That leg don't go there, 42, 40. Vamos. There you go, 41. Yes. Nice. Nice. Vamos. Yep, yep. Better, look at your post. No. Yes! That's it, baby. Show him! Throw the shoulder back! Show 41, up. Shoulder back! And relax. Stay forward. Hands over head of thigh. Nice. Nice. You see, it just gets better right when you pose. Yeah. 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 Beat me, woo! Tight! Favorite goes muscle. There it is, there it is. Favorite! I show off right now, 41. Come in! Come in. Yeah, 41. Yeah. Please, gentlemen, thank you very much. She's rooting for everybody. Yeah, no, she's going for 41. I made her. Mami, Nero! Mami, Nero! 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 Nero!
push. Saka, Nero, Saka! All up. And face forward. You know, just spread out a little bit, give yourself a little bit, just do a couple of poses. Front double bicep. Ah, vamos. And relax. Either side to side chest. Vamos. And back double bicep. Aprieta ahí. Hold. Hold rumpa. Oh, hold. And Nilo, you got this. Hands over head of down. Keep it tight, 41. And relax. Hey. Hey, gentlemen, you're going to go along that left leg. Come on, Nilo. Hello. Topplacering. På Open var det lite mer annorlunda. Ingen första call-out. Och jag blev kvar med de som var
minst bra, om vi säger så. Så jag var lite orolig. Men sen ropade de ut mig igen i en andra callout. Jag fick stanna kvar på krysset. Och så tog de ut 2 stycken bra snubbar från första callout som fick köra med mig snabbt. Så vi får se i finalen vad det visar sig. Jag hoppas att jag ändå fixar en topp 5 och de bara missade mig lite. Men vi får se. Nu har vi ett på lite, för jag var lite flat. Jag försökte verkligen komma in så torrt som möjligt och så tight som möjligt. Och det funkade, men kanske att det blev lite för lång tid mellan. Det blev nästan 4-5 timmar mellan att jag åt sista måltiden till att jag började pumpa upp. Och det var kanske lite för mycket. Men vi får se, nu har vi ätit på några matlådor. Torsk, nej inte torsk, tilapia, ris. Lite ketchup och senap så man får upp lite salt. Och lite muffins. Så vi får se vad som händer i finalen om bara cirka 6 timmar. Så nu är det bara att hålla mod. Och så sitter jag här med hela tjocka släkten som ni kan se. Det är min morbror här, det är mormor, det är min pappa, det är min pappas fru, det är morsan, det är min beautiful aunt och Hans Olof. Snygg Alex är någonstans där inne och letar efter mat. För att jag berättade för honom att de sålde mat där inne, men han fattade inte riktigt igår för han var så trött. Men idag fattade han att de sålde burgers och pizza och allt möjligt. Så han försvann väldigt snabbt. Med det sagt, vi ses någon gång runt finalen. Vi är slut. And relax. Either side. Side tricep.
Klassen. Vi får också med oss en sjunde plats i Open Heavyweight som var politics, man. Det var en bra klass, det var bra. Liksom, topp tre, de var riktigt bra. Sen kan vi argumentera om 6an, 5an, 4an, men det är okej, vad fan. Vi är från Sverige, en liten pojke från Småland, Mike Ryd, och här är vi i Florida, NPC. Så första plats, den är fan fin, och så nu åker vi och äter, så får vi prata vidare. Om våra tankar och så. Yep. Okay, gubben. To be continued. And one look at my beautiful aunt once again. Hi! Fokus. Där kommer det. Så, här är vi på hotellet och vi ska börja äta. Vi har fått in maten här. Här har vi något som heter killer bread. Som är ett bröd med ost och... lite gott och sådär med lite sås. Quesadillas med olika toppings. Där har jag en mac and cheese som väntar på mig efteråt. Och så har jag en pizza som är på gång. Så vi har börjat jakta. Åh, där är pizzan. The pizza! You can just put it there with the trophy. Put it there. Där kommer min pizza också. Så vi kommer att göra så här. Jag kommer inte orka filma allt medan jag äter, utan ni får se lite klipp. Och jag hoppas att min mobilbatteri räcker, för jag har lite dålig batteri just nu. Men vi ska starta klockan här, som är igång där, som ni kan se. Klockan är igång. Och ska vi se hur mycket vi får i oss på 50 timmar. Det kan inte bli 5000 kalorier, jag kan inte lova någonting. Jag ska framförallt njuta och ha roligt, jag ska inte pressa mig med mat när jag inte orkar bara för någon viss siffra. Utan jag bara äter, jag har roligt, så ser vi var vi stannar efter 50 timmar. Och nu börjar vi äta, jag är fan hungrig. Jag glömde fan att jag var i USA, så att storleken på tallrikarna var lite större än vad jag trodde. Så jag får erkänna mig lite besegrad. Det här är det som finns kvar av familjepizzan egentligen, för det var en familjestorlek på den. Jag trodde jag skulle få
två slice med vitlöksbröd, men istället fick vi som en mini-pizza. Som en minipizza, eller hur? Alex och två bitar från sin. Och det var fyra rejäla bitar av quesadillas. Som ni ser är mac and cheese. Den är inte så sugen på just nu. Bara massa makaroner och smältost. Så att det hoppar jag över. Så jag är inne på min andra milkshake. Och så min femte vattenglas. Som är egentligen det jag är mest sugen på. Liksom vatten just nu. Så där stannar vi för just nu. Nu får vi se sen om någon timme om vi äter någonting och sådär. Klockan tickar vidare. Vi är hemma igen i Miami. Snygg Alex ligger däckad i sängen. Han har ätit på rätt bra hela dagen. Så att han ligger i en ostkomma från allt melted cheese han har ätit idag. Ost och bröd och allt möjligt. Jag känner mig också rätt nöjd nu. Jag känner egentligen, jag har mer craving för sömn just nu. För att stanna uppe och äta mer. Så vi båda två behöver verkligen vila. Klockan är efter ett just nu. Ni bör antagligen vakna upp. Halv två till och med. Ni vaknar upp lite i Sverige nu. Så det sista jag ska ha nu är faktiskt att jag har min jugg med vatten inne i kylskåpet som blir riktigt kall och skön. Och de enkla sakerna i livet. BCA 1211 från Shane med mangosmak. Kommer att tänka på Amelie och Rosanna om ni tittar på det här. Som bara tjatade om sitt jäkla BCA direkt efter tävlingen. Men jag förstår det nu. Speciellt nu efter så jäkla mycket värme. Och så jävla lite vatten. Men nu dricker vi vatten. Nu ska inte vara törstig på ett bra tag. Så ska vi sova. Och så fortsätter resan imorgon i äventyrerna här i USA. Tack för oss. Tävlingshelgen är slut. Nu börjar semestern. Ha det fint.